Tjena, Nashing här. Tre spaningar från igår. Kenneth Höje, wow, vilken premiär. Blick för spelet, sätta upp allting. Det kommer bli lysande. Nummer två, Pauls kanonskott. Herregud, vilken smäll karamell. Den vevas och vevas. Det är säsongens mål redan där. Och nummer tre är ju Viktor Morgården. Herregud, vilka leggings han kör som jeans. Helt overkligt att hans tjej står ut med det där.